Här inne debatterade riksdagen på onsdagen EU-direktivet IPRED, regler som gör det lättare för företag att ingripa mot fildelning på nätet. Några vilda piratdemonstrationer utanför var det däremot inte. Bara ett par medlemmar från Piratpartiet som delade ut flygblad om att partiet ställer upp i EU-valet. Piratpartiet, vi är emot den här övervakningshysterin. Ja, det går inte med aktivism längre, det är bara att ställa upp i val som gäller. Har luften gått ur piraterna? Nej, tvärtom. Jag menar, nu är det ju val om 3 månader, så att nu har vi verkligen chansen att påverka. Genom att komma in i EU-politiken vill partiet kämpa för att reformera upphovsrätten. Att företag själva ska ha rätt att spana efter fildelare är helt fel. Jag åkte hit för att lämna en begravningsblomma här för ytterligare en spik i kistan för demokratin. Jag anser att man ska ha rätt att bli utredd av polis och vara oskyldig till motsatsen är bevisad, och så blir ju inte fallet nu. Problemet är ju lite att upphovsrätten som den ser ut idag är lite förlegad, att man har helt enkelt inte hängt med. Jag förstår absolut argumentet att man vill ha betalt för det man gör. Jag lever ju själv som egenföretagare och behöver betalt för det jag jobbar med. Men att springa och liksom stämma små ungar för att de har använt ett program på nätet tror jag inte är liksom rätt väg att tjäna pengar. Ska man liksom få stopp på fildelningen, ja, stopp går ju inte att få, men ska man begränsa den, då är enda sättet att övervaka all kommunikation mellan privata människor. Vi är inte beredda att ge upp de delarna i samhället bara för att några författare tror att de skulle tjäna mera pengar på det.